välkommen till Studio Scania. Jag heter Henrik Dahlsson och jag är hållbarhetsansvarig på Scania Sverige. I dagens sändning kommer vi att prata elektrifieringens utmaningar och möjligheter för tunga transporter. Det är nästa stora teknik- och klimatkliv. Och till vår hjälp idag har vi Åsa Pettersson som programledare. Du har ett förflutet på Scania men är nu vd på Energiföretagen Sverige. Så roligt att ha dig här. Tack Henrik. Jättekul att vara här och få prata med dig och alla er om detta spännande ämne. Som vi vet så är transportsektorn mitt inne i en stor omställning. För att nå världens mål om att inte gå över 1,5 grads uppvärmning som sattes i Paris 2015 så behöver transporterna bli fossilfria. Men vad innebär det här för branschen? Vilka lösningar finns? Vilka är aktörerna och vem ska göra vad? Det måste gå snabbt. Vi har bara 10 år på oss, säger forskarna. Om detta ska vi tala här idag, om omställningen i stort, men med fokus på elektrifiering. Vad innebär den omställningen för branschen? Vi kommer att få höra ifrån fordonstillverkare, transportköpare, åkerier, men också samhällets aktörer och vad som krävs från politiken. Till min hjälp att svara på dessa frågor har jag en eminent panel bestående av Ola Alterå. Du är kanslichef för Klimatpolitiska rådet. Johanna Laxo, vd för Power Circle och ledamot i elektrifieringskommissionen. Du är här i båda de rollerna idag. Och Fredrik Svensson som är hållbarhetsansvarig på Sveriges åkeriföretag. Ola, vi vet ju att transportsektorn i Sverige står för en tredjedel av Sveriges utsläpp idag. Och vi har ett mål om en 70% reduktion till 2030 från transporter. Och vi har också ett övergripande klimatmål om netto noll till 2045. Det här är ju mål uppsatt av regeringen och Klimatpolitiska rådets roll är ju att granska och utvärdera hur det går för regeringen i det här arbetet och om det är tillräckligt. Hur går det? Ja, man kan säga att vi har ett ganska ovanligt och starkt mandat som en statlig myndighet i det att vi inte tar order av regeringen utan vi tvärtom ska utvärdera regeringens politik och det som beslutas i riksdagen i relation till de här långsiktiga målen. Och det innebär ju också att det inte handlar om någon viss klimatpolitik, en koldioxidskatt där utan här, eller något investeringsbidrag. Utan det är liksom hela näringspolitiken, transporterna som vi pratar om, energipolitiken naturligtvis. Så det är ett brett och stort mandat på det sättet. Och sen ingår det också att vi ska bidra till diskussionen i samhället. Och vi gör väl det framförallt genom att vi försöker göra rapporter som är begripliga och användbara för politiken, beslutsfattarna, men också som andra kan förhålla sig till och diskutera. Var den här bryggan mellan kanske ganska komplicerade forskningsrapporter och artiklar till mer handfasta sammanfattningar och så. Mm. Och jag tänker att i den tid vi lever där vi ibland präglas av fake news eller väldigt polariserad diskussion så är också det en viktig roll att försöka ha en gemensam kunskapsgrund som vi kan prata kring. Absolut. Och hur tycker ni att det går? Hur går det för Sverige som land? Hinner vi i tid? Jag tycker till att börja med ska man säga att de mål vi har satt upp hittills, Sverige, våra nationella klimatmål, då kan man säga att de är ju vårt sätt att bidra till de här globala målen nu senast i Parisavtalet. De har vi faktiskt uppnått. Och vi har uppnått dem snabbare än vi trodde och till lägre kostnader än vi trodde. Det var ju enklare än när vi trodde när vi satte upp målen. Och det tycker jag i sig är liksom en bra erfarenhet att ha med oss och en positiv erfarenhet som vi kan bygga vidare på. Men sen är det klart att de här målen ännu är mer ambitiösa de vi har framför oss. Precis de du nämnde till 2030 för transporter och 2045. Då Sverige inte längre ska bidra alls till den globala uppvärmningen. Och i det ljuset av de målen så går det inte tillräckligt snabbt. Vi behöver accelerera takten. Tvärtom nästan planat ut det lite under några år här de senaste åren. Och där är ju transportsektorn viktig. Delvis beroende på framgångar på andra områden som energi, elproduktion och uppvärmning och så. Så blir transportsektorn en stor del, ungefär en tredjedel. Och av den så är också vägtransporterna den helt dominerande. Vi pratar ofta om flyget och den har sin roll, men om vi pratar om inrikestransporter som de här svenska målen handlar om så är 90% är vägtrafik och en del av det är också de tunga transporterna.
Och då ska man säga att elektrifieringen som är huvudtemat för idag är en viktig sak, men vi behöver liksom leverera på flera fronter. Också att skapa ett mer transporteffektivt samhälle där vi kanske inte använder bilen lika mycket, där det finns andra alternativ. Och de förbränningsmotorer som är kvar behöver gå på biobränslen och inte fossila bränslen. Och så det, det behöver hända saker på många områden. Men elektrifieringen är utan tvekan en viktig del i den här stora klimatekvationen. Det är många pusselbitar som behövs. Ja. Och det är skillnad på vad vi kan göra här och nu och lite längre in i framtiden. Men Fredrik, du är här och representerar åkerinäringen. Hur ser det ut i åkerinäringen just nu? Hur går omställningen och hur ser färdplanen framåt ut? Ja, men precis. Jo, men det är ju så att det är en stor utmaning som vi har framför oss inom åkerinäringen. Och givetvis så vill åkerinäringen också vara med och ställa om så att vi kan nå de här uppsatta målen. Och där har vi som en del i det tagit fram en gemensam färdplan inom åkerinäringen för att kunna nå fossilfrihet då, inom ramen för Fossilfritt Sverige. Och där är det ett antal olika delar som vi identifierar som viktiga. Och där är ju som nämnts flera gånger redan, elektrifieringen är en viktig del även för de tunga transporterna. Men där ser vi andra delar också, som Ola nyss nämnde också, med biodrivmedel för en typ av transporter. El kan funka för andra. Sen behöver vi effektivisera logistikkedjor. Vi kanske behöver längre, tyngre fordon som också är viktiga aspekter för att snabbt minska klimatpåverkan. Men sen kan man även se att det kanske behöver andras affärslösningar också, för om man investerar på ett annat sätt när man köper nya fordon med elektrifierade fordon så har man en större investering initialt, och då behöver man hitta nya affärsmöjligheter också för att kunna hantera den typen av nya fordon då. Ja. Och Johanna, det är väl för att skapa de här förutsättningarna som Fredrik är inne på här som elektrifieringskommissionen bildades, som är ett initiativ från regeringen. Och där är ju du ledamot. Skulle du kunna berätta lite om det uppdraget och vad elektrifieringskommissionen egentligen gör och har åstadkommit hittills? Absolut. Nej, men, vi tillsattes ju 17 ledamöter som är under ledning av infrastrukturminister Tomas Eneroth då, i slutet av förra året. Och elektrifieringskommissionens uppdrag är ju att påskynda elektrifieringen. Så det arbete som vi har gjort hittills har fokuserat ganska mycket på att mobilisera aktörer kring olika elektrifieringslöften. Och det var faktiskt 252 aktörer som ställde sig bakom de löftena som vi släppte här nu i maj. Och syftet med det arbetet var ju dels att visa på den stora kraftsamling som redan pågår, för att det var ju exempel på olika forskningsprojekt och initiativ som man hade tagit regionalt redan. Men vi ville ju också att de här aktörerna kanske skulle höja sina ambitioner för att just få den här påskynda den här omställningen. Sen så ingår det ju också i kommissionens uppdrag att identifiera åtgärder för att skynda på och kanske hinder också. Och det är det arbete som vi håller på med nu, och så under hösten kommer vi jobba med en handlingsplan. Och den är ju inte riktigt klar än, men syftet är ju att hitta viktiga områden och just skapa de här förutsättningarna. Och det som jag tycker var tydligt hittills i våra diskussioner är ju att det finns en väldigt stor samsyn kring att elektrifieringen är en väldigt stor och viktig del i den här omställningen, och att vi måste liksom jobba tillsammans för att hitta de här lösningarna. Det är väldigt bra att få de här förutsättningarna på plats. För Fredrik, vad ser ni liksom från branschen? Vilka förutsättningar är det som behöver komma på plats? Och vad skulle ni vilja se i de här handlingsplanerna? Ja, men det är så att vi måste ju kunna se att det går att ladda de här fordonen som kommer ut. Delvis så handlar det om att lösa laddinfrastrukturen på terminalerna. Men sen så behöver vi också få underhållsladdning under vägen under dagen som man kör de här fordonen. Så att det är en kombination av laddningsinfrastruktur på egna terminaler, på mottagarterminaler och snabbladdning längs vägen. Och här ser vi att det är väldigt viktigt att man kan få någon form av helhetsöversyn kring detta, och det är därför det är jättebra att vi har elektrifieringskommissionen som kan gå in och kolla på de här frågorna för att se vem som är ansvarig för vilka delar i den här processen. Så att om vi får en tydlig plan så är det också viktigt att veta vem som ska utföra vilka steg i den här planen, så att det faktiskt blir handling av planen också. Så det är väldigt viktigt.
Jag vänder mig till dig då igen, Johanna, och också väver in en tittarfråga i det här som har kommit in från Lars. Nämligen, hur ser den här utrullningen av både publik, men framförallt publikladd infrastruktur ut? Och också i din roll då som vd för Power Circle så tittar ni ju mycket på de här frågorna. Så har du ett svar på denna fråga? Ja, vi har ju precis nu under våren jobbat med att analysera förutsättningarna för elektrifieringen av tunga fordon och med fokus på lastbilar. Och det vi ser till en start är ju att tillverkarna verkar ju verkligen vara på gång och har många modeller som de vill rulla ut. I Sverige just nu så finns det 44 tunga lastbilar som går på el och drygt 7000 lätta lastbilar som går på el. Men det är en bit kvar då tills hela flottan, 84 000 lastbilar, är där. Men det man kan se då när man tittar på den här mängden lastbilar är ju att 80% av dem kör ju lokalt eller regionalt. Och med bara det modellutbud vi har idag så är det en ganska stor andel som skulle kunna elektrifieras. Så jag håller med Fredrik där om att fokus nu behöver ligga på utrullningen av laddinfrastrukturen och hur gör vi den för att skapa förutsättningar för alla de här bilarna att rulla ut. Och det vi ser är ju att man behöver bygga laddinfrastrukturen i tre steg. Man börjar med hemma, där lastbilen står på natten, att skapa laddförutsättningar där. Då klarar man de korta körsträckorna det räcker med en nattladdning då. Och sen så behöver vi komplettera det med regionala hubbar eller semipublikladdning kallas det också. Där kanske flera aktörer går ihop och kollar på vad är vårt gemensamma behov i den här regionen. Kan vi investera tillsammans? För det är ganska dyra investeringar att ta, speciellt i början när det är få fordon. Och sen så i tredje steget då behöver vi komplettera med laddningen längs med väg. Och för att binda ihop både regionerna men också för att möjliggöra fjärrtransporter då. Och vi på Power Circle ser att det finns ganska goda förutsättningar att börja den här utrullningen just nu. Men att vi då på sikt behöver kanske redan nu börja diskutera hur ser det ut på längre sikt eftersom näten och kapaciteten kan bli en flaskhals när man vill ladda väldigt mycket på samma plats. Där tror vi att det är väldigt viktigt för nätägarna att få ta del av de planer som olika aktörer har när det kommer till att förändra. De planerar på väldigt lång sikt, nätägarna, och man kanske inte kan tillgodose behoven om ett halvår, utan man behöver ha koll på de här planerna i förväg. Så att vi tror ju verkligen på det här med att få till den här dialogen mellan olika aktörer. Nej, där har du väl verkligen ramat in utmaningen framåt, hur vi ska kunna planera det här tillsammans med alla aktörer i samhället. Och där spelar ju elektrifieringskommissionen en viktig roll där alla de här aktörerna finns. Vad tycker du, Fredrik? Vad är det viktigaste? Vad skulle du verkligen vilja se från elektrifieringskommissionen? Ja, men som sagt, det är ju det här att veta vem gör vad, och för lastbilsägarna som ska göra de investeringarna så är det också viktigt att veta hur ska jag gå tillväga då om jag vill ha en laddpunkt på min terminal, och hur ska jag gå tillväga och hur ser processerna ut för att få fram detta. Och även då möjligheterna för att utbyggnad av fler laddpunkter framöver om man vill att fordonsflottan ska växa. Så det är ju jätteviktiga frågor att få svar på. Och sen är det också så som Jan också inne på, det är dyrare, både att man har dyrare fordon initialt, men också då att man ska investera i infrastrukturen på terminalen också. Så att där ser vi nog också att det är viktigt att det kollektiva, alltså statliga, tar ett ansvar också för investeringsstöd. Man har klimatpremien idag till exempel som ger ett investeringsstöd vid nyköp av eldrivna lastbilar bland annat. Och där ser vi att man också kanske borde utöka detta och underlätta att man kan få det även för infrastrukturen. Och att man kanske kan söka detta i en samlad process också så att det blir ett enklare initiativ att göra de här investeringarna. Vad tänker du, Ola? Vad har Klimatpolitiska rådet för råd till regeringen hur man skyndar på elektrifieringen av transportsektorn? Ja, när jag lyssnar här tänker jag nog först och främst att de här initiativen som vi har i Sverige med alla färdplaner från olika branscher, elektrifieringskommissionen är ett sätt att jobba med aktörerna, är en stor tillgång. Och som jag tror att många länder skulle önska sig att liksom vi har slutit upp, och näringslivet själva, kring de här
målen, och det blir tydligt för alla som lyssnar nu också vart vi är på. Det är liksom ingen tvekan om vart vi är på väg. Och så får man i tanken att få aktörerna att fungera mer gemensamt, så det tjänar ju liksom båda de syftena. Sen har ju vi, som du frågar efter, huvudsakligen våra skarpa ögon på det som är policydelen i det här. Och det är klart, då har ju vi också lite som Fredrik inne på, att en del av regeringsplaner hittills i alla fall har varit lite för lite handling, och en handlingsplan som inte riktigt har varit en plan för handling, utan lite med diffusa ambitioner och så där. Vi behöver komma ifrån det. Det behöver liksom hända och vara tydligt vad som ska hända och när. Och sen också att politiken har en roll, även om mycket av det här säkert kan ske på liksom kommersiella förutsättningar och de stora godsstråken som är viktiga. Men till exempel i glesare delar av landet där det kanske inte är bärkraftigt med infrastrukturen, men den behövs för att fylla i vita fläckar, sådana saker. Och sen finns det ju andra saker runt det här med elektrifieringen som vi var inne på med liksom transporteffektivitet. Och vi har nog sagt till det att man, när man ser fram emot en framtid med stora elektrifierade och kanske automatiserade transporter, så bör man till exempel börja tänka på ett annat sätt att beskatta transporter som kan styra liksom mer exakt var vi kör och när vi kör och vilket fordon som kör. Och många sådana saker som måste börja förberedas nu för att rusta oss för en annan framtid. Men liksom det är en spännande omställning som pågår, inte minst i hela transportsektorn. Precis, och allting måste ju putta oss dit. Ja. Så att det krävs ju den här helhetssynen, ja, just på styrmedel. Och liksom alla aktörerna tar steg i någorlunda takt. Precis. Johanna, hur ser du på det här? Det finns ju möjlighet just att söka stöd för laddinfrastruktur. Det är ju liksom i den ena, men liksom hela, från det till hela utformningen av skattesystemet. Och vilken roll kan elektrifieringskommissionen spela här? Jag tror kanske inte att vi kommer att mästra med allting nu här i höst, men jag hoppas ju att vi kan sätta på plats viktiga pusselbitar för att komma framåt i det här arbetet. Och jag ser ju att det finns många viktiga aspekter. Dels bara att vi får den här dialogen mellan olika aktörer. Vi är ganska bred skara som sitter i elektrifieringskommissionen, och det har tagits initiativ där vi försöker samarbeta kring att liksom förstå de här utmaningarna. Vad innebär utrullning av laddinfrastruktur för näten, och att komma framåt med liksom lite mer konkreta saker. Men sen tror jag också det är viktigt att branschen hjälper till och identifierar hinder tidigt och bollar in det till elektrifieringskommissionen. För det viktigaste är kanske att den här elektrifieringskommissionen finns överhuvudtaget. För det betyder ju att regeringen jobbar fokuserat med de här frågorna just nu, och att vi i branschen verkligen har möjlighet att spela in och påverka utvecklingen. Ja, verkligen. Fredrik, vad säger du? Är det någonting du saknar? Är det någonting som skulle, någon pusselbit som ni behöver just nu för att det skulle kunna gå ännu fortare? Inte en enskild pusselbit så, men jag tror att ett ökat dialog också med transportköparna tror jag är väldigt viktigt för att få dem med på banan också. Vi behöver politiken som fattar rätt beslut som gynnar vägen för att man ska kunna bygga ut elnäten och laddinfrastrukturen. Sen behöver åkerierna investera i lastbilar och ställa om. Men sen behöver vi även få med transportköparna också som tar sitt ansvar också i den här omställningen. När man ser då kanske andra affärsmodeller för att kunna, när man ser att lastbilarna kanske inte är lika flexibla som förut till exempel, för man kanske måste vara en viss specifik rutt, för där finns laddinfrastruktur, så måste man kunna ta höjd för det i ett samarbete med transportköparen och även kanske längre avtal som kan säkra de här investeringarna på ett annat sätt. Så jag tror att en ökad dialog även med transportköparen tror jag är viktigt. Så att på något sätt med dialog med olika parter, jag tror att det är jätteviktigt. Tack för det, Fredrik. Och det är en perfekt passning till nästa pass i Studio Scania här med fokus på elektrifiering. Så jag skulle vilja med det vilja tacka er för era värdefulla inspel och insikter i denna fråga. Och nu ska vi få se, just höra två stycken röster från transportköpare. Marie Skog, logistikchef på Returpack, och Per Svärdsson, vd på Apotea, kommer att berätta om sina erfarenheter och insikter på resan mot elektrifiering. Vi har blivit utsedda till Sveriges mest hållbara e-handel. Men vi vill, för det första vill vi bli Sveriges mest hållbara företag i alla kategorier. Och det är klart att då måste man ju ta och flytta fram positionerna rejält. Sen hoppas jag ju för att alla företag i Sverige är med och tävlar superhårt om att vinna den titeln. Men vi ska absolut vara med där och fightas. Ja, nej, men vi köper ju en mängd transporter. Jag menar, det är allt ifrån att vi köper läkemedel till att vi köper transporter hem till våra kunder. Och då
behöver vi ju flytta fram, och vi kör väl idag för att 4 olika fossilfria leveranser. Till exempel att man cyklar med varorna sista biten, kör HVO fram till från lagret ner till terminaler och sådär. Men där måste vi flytta fram våra positioner. Vi har anslutit oss till Science Based Targets, och det är alltså det att man ska uppfylla sin del av Parisavtalets 1,5 graders maximal ökning. Så egentligen vår stora del måste bli att vi måste ge oss på våra leverantörer, både uppströms och nedströms, och minska deras utsläpp. Man kör ellastbilar, man kör distributionsbilar med el. Det är ju dit man måste gå. Konsumenterna kommer kräva att alla företag blir hållbara. De andra företagen kommer inte vara kvar. Och de företagen som tar positionen och går i bräschen och går före, de kommer få uppskattning av konsumenterna och blir de som blir vinnare. Men lik förbaskat, alla kommer ju dras dit. Så då är det så här, jag kan tycka att det är en fantastisk möjlighet att vara det företaget som leder utvecklingen och får allt beröm och får alla konkurrensfördelar med det, än att få göra samma resa och bara få grig. Returpack har antagit utmaningen från Fossilfritt Sverige att vara fossilfria till 2025. Så i alla nya avtal nu så står det inskrivet att vi kravställer fossilfria bränslen. Och vi har kommit så långt nu så vi har 98% av vår totala antal kilometer som är fossilfria. Så vi har en liten bit kvar som är den svåraste. För att ge åkerierna förutsättningar att satsa på de här nya bränslena så krävs det ju investeringar, och därför har vi ju satsat på långa avtalstider och ett samarbete där vi tillsammans går igenom kravspecar och vad som är möjligt. Eftersom åkerierna har olika kunder på en långväga transport, så har vi valt att ersätta åkerierna då det antal mil som de hanterar vårt gods då, så för att tanka rätt bränsle. Returpack tror givetvis på att vi kommer att nå 100% fossilfritt till 2025. Välkomna tillbaka! Som vi precis hörde i inslaget så finns det ett stort och ökande intresse att ställa om till hållbara transporter från transportköparna. Och här med mig i sofforna har jag nu ett antal åkerier, eller 2 för att vara exakt, för att diskutera den här frågan vidare. Jag har också Henrik Dahlsson med mig, senior rådgivare på Scania Sverige. Helena Blom, du är transportchef på Dagab Inköp och Logistik, och Björn Ledin, vd för godstransportservice i Umeå. Mm. Varmt välkomna. Om jag börjar med dig, Björn. Det här ökande trycket och intresset för transportköpare, känner ni av det i Umeå, och hur ser er omställningsresa ut? Jo, vi känner av det en del faktiskt. Inte jättemycket, men det är mycket efterfrågan, och kunderna vet väl inte hur. Att det, utbudet är inte så stort än så länge, men det, förfrågan kommer, och så att vi känner att det finns efterfrågan, så är det ju. Och hur ser er resa mot elektrifiering ut? Våran resa har ju precis börjat, så att våran resa har ju börjat med att vi har beställt en ellastbil då, från Scania då. Och tanken är att vi ska gå vidare med paketbilarna sen, men ni har ju inte det segmentet då, men sen är jag övertygad om inom några år så kommer det bli mer och mer och mer ellastbilar. Men jag ser fram emot framtiden helt enkelt. Henrik, om jag vänder mig till dig. Ni har ju faktiskt tagit reda på hur era kunder och åkerierna tänker i de här frågorna genom en undersökning som ni precis har avslutat. Skulle du vilja berätta lite mer? Ja, en fråga som lyfts i det här underlaget från åkerierna, det är ju kommer elen att räcka? Kommer det att finnas tillräckligt med grön el? Det är väl den stora frågan som lyfts. Sen finns det också mycket frågor kring klimatpåverkan. Hur ser den ut om man tittar inklusive batterianvändningen, batteriproduktionen?
Så den totala klimat- och miljöpåverkan för elektrifieringen, det är man också nyfiken på att veta mer om. Och hur tänker man liksom rent praktiskt? Vilka utmaningar ser man och hur tar man första steget? Ja, det är just driften som ni nämner här. Alltså, kommer den att passa mina behov? Kommer driften att kunna vara tillräckligt flexibel för det jag, för de körmönster jag har eller de rutter jag har? Hur ser laddstrategin ut? Hur ska jag kombinera laddstrategi med ruttplanering? Så det är praktiska frågor om hur det här ska funka i verkligheten. Men det är också de lite större miljöfrågorna och det mer konkreta. Ja, kommer elen att räcka och kommer jag kunna ladda grön el när jag behöver det? Helena, ni har funderat en hel del kring det här. Hur ser er resa ut? Hållbarhet har ju varit viktigt på agendan för Axfood och Dagab sedan en längre tid. Så vår resa för hållbar transportflotta, vi har ju 150 egna stora lastbilar. Den började för 5-6 år sedan när vi började investera i etanol och gasbilar. Och sen har vi ju också då B100-alternativet som vi kör på och numera HVO. Så vi har ju liksom försökt att jobba med mångfald även i fordonsflottan. Och sen nu då har vi börjat testa el. Så vi har ju också en hel ellastbil och sen har vi hybrider också. Och det här är ju liksom mycket att vi inte vill satsa bara på en sak utan testa fler och se vad som passar för respektive rutt. Och den här ellastbilen då, den kommer utgå från Jordbro och köra liksom optimala turer ut från Jordbro. Och så länge man har en bil så kan vi lätt hitta optimala turer och lära oss de sakerna som Henrik pratar om. Hur ska vi ladda? När ska vi ladda? Hur länge klarar sig bilen? Och hur ska vi jobba med vårt transportsystem för att jobba med den här elektrifierade bilen? Men om man tänker nästa steg då, hur lägger man upp ett smart logistikflöde och hur ser liksom laddstrategin ut och vad har ni för ambitioner för, liksom, vad är nästa steg? Och hur ser det första steget är ju nu då liksom att börja förstå den här bilen. Sen har vi liksom ju tagit fram en laddstrategi utifrån hur våra platser vi befinner sig och våra typ av turer vi kör. Och vi tror att vi kommer ungefär på tunga sidan hamna på att 30% går på el. Och sen resten kommer då gå på gas framför allt för att hålla en bra flexibilitet i körningarna. För vi måste ju fortfarande få ut maten även om vi utvecklar en ellastbil. Och på, i vilken tidshorisont? Jag tror att det var till 2027 vi ska ha kommit dit. Så det hoppas vi att vi ska lyckas med. Ja, det är en resa. Björn, vad tänker du när du hör Henriks inspel här kring vad åkerierna behöver och Helenas dagabsresa? Ja, framförallt det Henrik säger det här att det är ju mycket tankar med elnätet och så vidare. Att om vi kom framåt i tiden att vi ska byta ut alla våra distributionsbilar i stan framförallt då, mot el. Det kommer behövas många laddstationer då, så att vi kan. Och då går det åt mycket ström så att verkligen näten har klarat av det. Men, jag tror ju att framtiden kommer att anpassas allt eftersom behovet. Men just nu så känns det som att vi ska gå före innan det byggs ut, känns det lite grann som. Men ja, vi får se. Det kommer gå rasande fort så småningom, känns det som. Det är ju en väldigt viktig pusselbit att det verkligen finns el. Absolut. Jag är ju vd för Energiföretagen Sverige och just den här frågan, räcker elen till? Hur fort kommer den här utvecklingen att gå? Kan vi lita på att det finns el när vi behöver den? Det är en fråga som vi sysselsätter oss väldigt mycket med idag. Och då är det ju inte bara transportsektorn som har ett ökat elektrifieringsbehov just nu, utan vi ser på hela det här norrländska undret och liksom utvecklingen inom industrin, även petrokemin som vi ställer om på västkusten. Energiföretagen Sverige presenterade en scenariostudie i våras i april där vi la ihop alla kommunicerade och kända elektrifieringsprojekt i Sverige just då. Och då landade vi i siffror att om allting verkligen blir av så kan Sverige behöva 310 terawattimmar år 2045 och då använder vi 140 terawattimmar.
terawattimmar idag. Det är en 210-procentig ökning. Mm. Och av dem då så står transportsektorn för upp till 27 terawatt, ungefär 10 gånger mer än vad som används idag. Det är ju inte så konstigt, för det används ju i princip ingenting idag. Men hur finns det verkligen liksom möjlighet att göra det här? Och det kan vi ju verkligen skapa, den möjligheten. Men precis som du säger, Björn, så behöver man ju ett handslag. Man behöver ju veta någonstans innan man bygger ut. Vi ser ju redan att vi har kapacitetsutmaningar i många städer idag. I Skåne har det ju existerat väldigt mycket att man inte kan liksom etablera både industriella verksamheter och kanske inte heller då bygga ut liksom den transport elinfrastruktur som behövs. Men här behöver vi ju sätta in åtgärder snabbt, och då behöver ju energibranschen jobba i tätt samarbete med transportbranschen, men också i tätt samarbete med politiken. Och här, det var vi ju inne på i blocket tidigare, vi behöver nya platser. Att verkligen sitta ner och prata tillsammans. Vi i energibranschen behöver förstå exakt era behov. När uppträder de? Hur mycket el behöver ni och var? Hur tänker man kring smartladdning? Hur tänker man kring hur mycket utnyttjas infrastrukturen? Hur ser de här laddstrategierna och laddmönstren ut? Och då blir det ju lättare att tillsammans ta nästa steg. Men det vi kan verkligen säga är att vi behöver en kraftig utbyggnad av näten, både på stamnätsnivå och regionnätsnivå och kanske även lokalnätsnivå runt om i hela Sverige. Och vi behöver kraftigt öka produktionen. Och till det behövs också då just flexibilitetslösningar. Att kanske inte elkonsumtionsmönstren behöver se exakt likadana ut som de gör nu, så att man kan ha vissa planera på ett annat sätt för användningen av elen, helt enkelt. Men jag tror själv i den rollen att det här kan vi lyckas med, men vi måste ligga väldigt, väldigt nära varandra. Lita på varandra och just skapa de här samarbetsforumen. Ni har ju en jätteviktig roll. Ni går ju före i den här processen. Vi lär oss om den nya tekniken och den funkar i praktiken. Men samtidigt måste vi ju planera för ett växande behov framöver. Hur hanterar vi de ökade volymerna av elektrifierade transporter? I en gemensam färdplan som fordonsindustrin har tagit fram tillsammans med Bil Sweden, så säger vi 10% av försäljningen skulle kunna vara elektrisk 2025, men 50% 2030, om inte mer i Sverige, om det finns rätt förutsättningar. Och då gäller det infrastruktur och tillgång på el, tillgång på grön el. Ja. Det är den stora utmaningen i tidsperspektiv, att göra rätt planering och rätt åtgärder i det korta perspektivet för att möta behovet på några års sikt. Mm. Och då är det ju det här, det är inte ett hönan eller ägget problem. Det är verkligen liksom laddinfrastrukturen och tillgången till el måste finnas så att man ska våga göra de här investeringarna. Och tillgång på grön el är ju en intressant fråga. I Sverige har vi ju i princip ett fossilfritt elsystem. Det har även kommit in en tittarfråga om det här, så att det därför också jag vill lyfta det. Så i Sverige har vi ju redan ett fossilfritt elsystem. Men elmixen ser ju väldigt annorlunda ut naturligtvis nere på kontinenten och i resten av Europa. Men i Sverige finns det ju alla förutsättningar att ligga före. För att här, när man byter till el kan man ju verkligen säga att man erbjuder en fossilfri grön transport. Ja, baserat på den här undersökningen, Henrik, och allt du har, liksom all kunskap du sitter på Scania, vilka är dina bästa tips till åkerier att ta det här liksom första steget, och vad behöver man göra? Ja, ni gör ju redan det som vi måste göra. Det är att ta investeringsklivet, att våga investera i den nya tekniken, testa systemlösningen med infrastrukturen och se hur det här fungerar i praktiken. För det är också en fråga hur infrastrukturen ska fungera när fler använder den. För att kunna betala den här investeringen, som jag vet är viktigt för er båda. Vi måste hitta system för det här. Betalsystem eller bokningssystem. Det är stora investeringar som ni sitter på, både vad gäller fordon och infrastruktur. Laddinfrastruktur. Så hur hittar vi då också affärsmodeller och system för att nyttja det här optimalt? Det tror jag är en viktig fråga. Sen tror jag
att vi måste fortsätta den här resan tillsammans, hantera de problem som uppkommer naturligtvis och hitta smarta lösningar. Och att vi jobbar så effektivt vi kan i de här partnerskapen. Elektrifieringspiloterna som nu har skrivits under på många håll i landet är en viktig plattform för den samverkan. Där jag vet att ni är aktiva på olika håll. Helena, vad säger du? Vad är dina bästa tips? Och kanske framförallt, vad behöver ni? Behöver ni liksom från transportköpare, ännu tydligare signaler, och fordonstillverkare och även hela det politiska systemet? Liksom, vad skulle vara? Framförallt skulle jag säga just den här med samverkan i de olika delarna. För precis som du säger så är det ju en utmaning att få fram el. Och då kommer liksom på det lilla perspektivet också samverkan. Att liksom fastigheten där man just är nu, hur kan vi bäst ladda utifrån den kapaciteten vi har där tillsammans med bilen och turen som ska köras och då liksom laddhårdvaran också, hur den ska producera. Och sen även när man börjar köra det här liksom att på sikt kunna få andra att komma till oss och utnyttja den här laddningen så att den blir tillgänglig till flera. När vi väl känner vår egen bil och kan liksom integrera det. Och sen blir det ju nästa steg att liksom kunna ladda på publika ställen, att kunna fylla på vägen. Och då kommer ju den här frågan liksom med bokning. Vi kan ju inte stå och vänta på att ladda liksom ute på vägen, utan vi måste få köra och ladda effektivt under en vilotid eller någonting sånt. Ja. Och sen då de här systemlösningarna, både liksom i våran integrera fleet management och TMS-lösningar, transportstyrningssystem, för att kunna optimera utifrån andra förutsättningar som vi inte gör idag. Vi vet att hur långt en dieselbil går oavsett väder och vind. Det kommer vi inte veta med en elbil liksom när det är 30 grader varmt eller kallt. Utan då blir det andra grejer som blir utmaningar. Och det här behöver vi lära och dela med oss i olika samarbetsforum. Björn, hur tänker du? Nej, men jag håller med hon helt och hållet. Att det är ju, där resan har precis börjat. Och om man nu återgår till det här med att investera i en sån här... Jag hade många förfrågningar om elbil, men då har det väl kommit till skarpt att man skulle få någon att betala hela den här resan, det som kostar extra. Då var det ingen som var med, om man nu säger så. Jag tog ju då ett beslut att vi beställer en bil så kan vi nog jobba ikapp de här pengarna sen helt enkelt. För det handlar ju om pengar också i det här. Sen är det ju givetvis det här med miljöpåverkan är otroligt viktigt och framtiden är jätteviktig. Så att man kommer ju ett moment 22, så att jag tror att man måste bara ta det här klivet helt enkelt och gå vidare. Man måste bestämma sig. Man måste bestämma sig helt enkelt. Är det ditt bästa tips här? Ja, för mig är det så. Ja. Jag bestämde mig bara för att nu kör vi helt enkelt. Ja. Ja. En hållbar resa framåt, lite som vi såg på filmen. Liksom vill man vara med på framtiden så måste vi vara med på hållbarhetsresan. Och så sen, för mig är det också lite viktigt att få vara först på min ort också faktiskt. Det känns också, det tror jag är viktigt faktiskt. Tack så hemskt mycket. Jag tar verkligen med mig det här. Det är bara att bestämma sig. Det är inte så bara, men man måste våga någonting för att vinna här också. Och vi som samhälle, har vi det här som mål med elektrifiering och omställning, så behöver vi ju alla hjälpas åt att hitta lönsamheten och se till att både de som har vågat först, men omställning måste ju ske för alla så småningom. Tack så hemskt mycket. Vi kommer att avsluta det här blocket nu och alldeles strax gå vidare och gräva i huret. Hur gör man då på riktigt den här omställningen? Då har det blivit dags att grotta ner oss ännu mer i hur man gör den här omställningen till elektrifiering, som jag vet att många av er tittare funderar på. Till min hjälp har jag tre nya eminenta talare. Björn Utgård, Vice President Sales på Evibox. Joar Turesson, du är chef på Democenter Scania Sverige. Och Jessica Björkqvist som vi har med oss på Längt, som är senior produktägare hållbarhet på Scania Sverige. Varmt välkomna alla tre. Tack. Om jag börjar med dig, Jessica.
Vad behöver era kunder för att ta steget mot elektrifiering? Och vilken roll ser ni på Scania att elektrifieringen spelar i omställningen? Ja, det är en bra fråga. Vi ser att elektrifieringen kommer att vara en jätteviktig del för att minska utsläppen och nå de klimatmål som vi har. Och man kan säga så här, inom Bil Sweden, fordonstillverkarnas branschorganisation, så har vi tillsammans med våra konkurrenter gjort en bedömning att 2030, om alltså knappt 10 år, så kommer 50% av nybilsförsäljningen bestå av elektrifierade fordon. Och ett viktigt argument för elektrifieringen, det är ju just möjligheten att sänka koldioxidutsläppen. Och på det temat så har Scania som första tunga fordonstillverkare gjort en livscykelanalys för att verkligen ta reda på hur mycket minskar utsläppen när man kör batterielektriskt jämfört med ett dieselfordon. Så vi har tittat på hela livscykeln från brytning av mineraler, tillverkning av komponenter, till montering av lastbilen, användning, underhåll och till sist till återvinning. Man tittar på hela den livscykeln. Så ser vi att om man laddar med fossilfri el så kan man minska med 86%. Vilket innebär att redan efter 1-2 års användning så släpper ett batterielektriskt fordon ut mindre koldioxidutsläpp än dieselfordon. Och det är jätteklimatsmart, så det är ju den största drivkraften egentligen för elektrifiering, skulle jag säga. Tack. Om jag vänder mig till dig, Joar, hur är det då att köra ett helelektriskt fordon? Du har ju de här fordonen på Democenter i Borås. Ja, precis. Att just köra en stor lastbil som det ändå är, liksom, det är ju en grym känsla. Så. Vad häftigt det är. Och den är ju stark och pigg. Liksom. Här är ingen turbo som ska igång och den bara puff, säger det, så drar den iväg. Så man hänger verkligen med i rytmen i trafiken i en stad eller vad nu kan vara. Men efter man har kört en stund så slås man också av att det här är ju en Scania, som jag känner igen. Liksom. Det är den vanliga bilen. Liksom. Det är min kollega på jobbet, liksom, en kompis. Så att man känner igen sig snabbt och med reglage och allting och sånt där. Man kommer in i det. Så den är grym. Vad är då den stora skillnaden, skulle du säga, mot att köra ett konventionellt fordon? Ja, det finns såklart många egentligen. Dels att man kör genom en stad med nollutsläpp där, liksom, lokalt. Det är ju stort, liksom. Och pratar vi CO2 också globalt, att man är med och minskar det, så är det ju fantastiskt, liksom. Det är ju det som är målet. Men också det här som skiljer sig från andra konventionella bilar, det är att så fort jag åker en nedförsbacke eller jag blir tvungen att bromsa, då får jag ju tillbaka energi. Man ser hur procenten i batterien ökar och hur räckvidden ökar. Det är ju en fundamental skillnad mot allt annat egentligen. Det är grymt. Och jag tycker att man upplever ändå mer i en stor tung lastbil jämfört med en personbil till exempel. Så det är häftigt, är det. Och sen är det inte minst tystheten också. Det här att det går så tyst, alltså. En stor lastbil, liksom, det är en sån grym känsla. Och jag tänkte att vi alla skulle dela den känslan och det intrycket med att kolla på en film också, som jag spelat in tidigare. Så ja, låt oss kolla på det här. Thank you.
Ja, det här är så häftigt, va? Det här är ju tidig morgon i Borås och vi vill ju inte väcka de som är här och sover, eller hur? Eller de som bor här, rättare sagt, får man säga. Och då har jag stått och mätt här med våran decibelmätare. Och då ser vi att då ligger vi någonstans 66-67 och går upp till 68 decibel. Det här är ju helt fantastiskt att vi kan komma och hämta en burk på detta. Vi kan göra en rangering och så håller vi oss runt de här decibellen. Ja du, det här är magiskt och vilka möjligheter det skapar ändå. Att kunna gå in och göra en transport som man kanske normalt inte kunnat göra för att man hade fört för mycket väsen eller vad nu kan vara. Kunna gå in väldigt tid morgon eller kanske sent på natten. Det öppnar ju väldigt mycket nya möjligheter. Att kunna utnyttja bilar mer och chaufförer mer och ja, även för de boende få en bättre miljö. Så det här är magiskt bra alltså. Det är så häftigt. Coolt första gången man gör det också, att se att det funkar på riktigt. Ja. Så här tyst blev det liksom. Och ingen vaknade heller. Det var skönt, eller hur? Ja, men verkligen. Det öppnar ju för helt nya transportmöjligheter helt enkelt. Ja, grymt är det. Björn, jag skulle vilja vända mig till dig. För det blir ju trots allt ingen elektrisk transport utan en laddare och en laddning. Ni har ju ett partnerskap med Scania. Så jag skulle vilja höra med dig lite, hur ser det partnerskapet ut? Och hur bygger vi all den här laddinfrastrukturen som behövs? Ja, det är ett jätteviktigt spörsmål. Vi har jobbat samman med Scania i ett års tid nu. Och det kommer ju på att när Scania går över för att leverera lastvagnar som kan ta diesel från vilken som helst macka, så må man börja tänka att nej, nu måste vi koppla oss på elnätet. Och då är det viktigt att ha en riktig laddlösning som transportören eller operatören egentligen inte tänker så mycket över att är där, bara gör sin jobb. Och där blir det viktigt att vi har en lösning som passar till driften, till operatören och till och som gör att man kan få ut så mycket nytta som den här BEV:en, som den här elektrifierade lastvagnarna kan ge. Vi vet ju att en lastvagn som kör på el kör mycket billigare per kilometer. Och det betyder att du har ett väldigt starkt incentiv till att få så många kilometer som möjligt på den bilen i löpet av ett år. Och då är det helt avgörande att laddinfrastrukturen inte kommer i vägen, men heller lyfter upp och ger den kapaciteten som man behöver när den behövs. Så det gör vi jobbar sammans med Scania på att se på kundernas behov. Vi har en samtal med där vi ser inte bara på de första vagnarna, vi ser att det går mot en hel elektrifiering på tid. Som Jessica sa så ska vi upp mot 50% inom 10 år. Det är bara 9 år. Och det gör ju att vi måste tänka lite framåt så att vi inte bara tänker att nu måste vi ha en lösning för en bil. Vi måste ha en lösning för hela depået. Så det är det partnerskapet går ut på och att Scania erkänner att nu går vi över mer mot att leverera en totallösning, en nullutsläppstransportlösning. Mm. Och då är laddinfrastrukturen helt essentiell också. Mm. Ja, vi var inne på det i det tidigare blocket här med hönan och ägget, att det är ju ändå laddaren som måste komma först. Men om man sitter och funderar på det här då som kund, vad behöver man för att installera den här laddaren och hur gör man? Nu är det ju en del kunder och transportörer som har sin egen anläggning, man äger sin egen grund. Och då är det ju väldigt närliggande att säga att då kan vi ha laddinfrastrukturen på den platsen. Liksom. Det är det första. Men så är det en del som också kör för andra. Vi har pratat med transportörer som för exempel kör för stora logistikbolag som där ägaren av bilen är en annan än ägaren av depået. Och det gör att man måste ha en dialog också med kunden, alltså transportkunden, och se hur kan vi få till en infrastruktur här, hur kan vi få till installation. Och då är det flera ting som är viktiga. Det första är ju att bilen ska helst, du vill helst ladda så nära där bilen är i drift i alla fall. Så att du vill helst slippa köra en annan plats. Och om bilen står och lastar på ett depå och man fyller upp bilen med gods, så kan det vara bra att fylla upp med elektroner på samma tid till exempel. Om bilen står parkerad på en parkeringsplats om natten, så är det närliggande att säga att vi ska ha infrastrukturen där. Men så är det självklart också så att vi ska koppla oss på elnätet. Och det vet vi att det kan ju ta tid. Och det kan hända att det kan också vara att på ett stort anläggning så har du en trafo på ena hörnet. Och så vill man tänka först, här kan vi lada här borta på andra hörnet. Och då blir det väldigt mycket infrastruktur som man ska träcka bort och det blir kostbart. Så det är att finna en totallösning där vi ser både på transportbehov, men vi ser också på kostnader i förhållande till knytning till nätet, gör att vi kan finna en optimal lösning.
Det som er viktig å tenke på er at vi skal begynne tidlig også. Det vi har sett noen gang det er at man bruker ganske lang tid på å bestemme seg, skal vi gå for denne bilen eller ikke? Og så sier man, ja, nå går vi for bilen. Og så forventer man at laderen skal komme i løpet av kort tid. Og det kan hende at laderen kan leveres på kort tid, men du skal ändå ha tilgang på nettet. Så det er veldig viktig at man begynner tidlig i den fasen og ikke ser på ladningen som en afterthought, noe som kommer etterpå. Det må være en del av en totalløsning. Mm. Och det är den dialogen som vi går då in tidigt med kunden. Vi har också partners lokalt här i Sverige, Caverion som har kontor över hela Sverige. Och det gör att vi har ett toppteam som kommer ut på kort varsel och tar en kik på och går runt på anlägget. Nu i coronatiden så har vi haft väldigt god nytta av att gå in på nätet också. Och då ser vi att vi får en mycket mer praktisk tillnärmning till det. Det blir inte sån men elektrifiering och laddning, det hörs lite svårt ut. Nej, men nu blir det väldigt praktiskt. Mm. Så det är det vi gör och då är det också viktigt att se på, ska vi ha hög effekt? Hvis du har hög effekt så kan du lada på kortare tid som gör att du kanske är klar till att ta ett eftermiddagsuppdrag när den möjligheten kommer. Du kan lada med senare effekt på natten och det optimerar hela det bilden. Det är det vi hjälper till med då. Ja, men det låter ju som att ni verkligen kan hjälpa till att skapa de här förutsättningarna och ta det här första steget och som du säger lite avmystifiera att det behöver inte vara så svårt. Nej, och det som är också viktigt är att alla laddinfrastrukturen är kopplad på nätet, ja. Och det gör att du kan monitorera driften från var som helst i världen. Och det gör också att man kan leverera support mer raskare och det gör också att man kan vara förberedd på att också dela infrastrukturen med övriga transportörer. Ja. Vi ser ju att de första som kommer in och säger att vi vill ha en lastvagn till egen drift. Det vi ser redan på första dialogen är att men vi har en transportör också som har sin egen el-lastvagn som också kunde tänka sig ladda. Ja, hur ska vi göra det då? Det är ju ingen mening att de ska ha var sin laddinfrastruktur. Ja. Här måste det dela liksom. Och det är den dialogen som vi ser att det är otroligt viktig för det nästa, att vi ska verkligen få fart i den här elektrifieringen. Mm. Det är att man ser att men här finns det ju massa samarbetsmöjligheter. Precis. Och se att Scania verkligen bidrar till den dialogen, ja, på tvärs. Ja. Ja, jättebra. Jessica, vi var inne på här, eller Björn och du också, att det är ju faktiskt, det kostar ju faktiskt mindre att köra på el. Men det finns också kostnader kopplat till laddinfrastruktur och nätuppkopplingar etc. etc. Men vad kostar det att elektrifiera och när blir det lönsamt och vem betalar vad? Mm. Jätterelevanta frågor och det är frågor som vi ofta får från våra kunder. Och man kan säga så här för att bena ut din fråga lite grann att inköpspriset idag är något högre men driftskostnaderna är betydligt lägre tack vare de låga energipriserna som vi har i Sverige. Och det som kostar på de här fordonen är ju framförallt batterierna, men vi ser att batteripriserna de går stadigt ner, har gjort så, och man förutspår att de kommer att sänkas ytterligare väsentligt. Och allt eftersom batteriproduktion skalas upp, tekniken utvecklas så kommer batteripriserna gå ner och inom bara några få år så ser vi att det kommer vara mer fördelaktigt att köra på el än att köra på diesel. Så det är helt fantastiskt. Den här utvecklingen går kanonsnabbt. Mm. Och jag skulle vilja säga så här att för det är många kanske som är lite tveksamma när de ser prislappen när man inte räknar på totalkostnaden. Men det är viktigt att tänka också på att investering i ett batterielektriskt fordon, det är ju faktiskt en framtidssäkring av kommande affärer. Och möjligheten till att få andra kunder, nya kunder och ja, ta i helt nya affärer. Sen är det också så, skulle jag vilja poängtera också, att svenska staten vill ju påskynda elektrifiering för att vi ska nå de här klimatmålen som vi har. Och ger väldigt fina stöd, statliga subventioner, både på fordonet men även på installation av laddare. Så de här laddarna som Björn kan tillhandahålla, de kommer man att få stöd på. Och så kommer det nya satsningar även på regionala elektrifieringspiloter som också är jätteviktigt. Jag vet inte om jag besvarade alla dina frågor, men jag skulle vilja göra ett medskick också för att få ekonomi i det här. Och det är att tänka nytt när man investerar i ett batterielektriskt fordon. Istället för att sätta in det här fordonet i en befintlig rutt där man har kört en dieselbil, så
är det viktigt att tänka nytt och optimera för det här batterielektriska fordonet utifrån den laddstrategi som man har och utifrån den räckvidd som fordonet har. Och det är viktigt att investera nu. Har man den möjligheten att gå in och investera nu och testa i ett fordon, så kommer man ha en gyllene chans att lära sig och det här, att vara redo när det här tar fart om bara några år. Så det är toppenbra. Toppen, Jessica. Tack. Mm. Men Joar, om man vill testa ett sånt här fordon, vart ska man vända sig då? Ja, och jag tror många vill det också, och det är en viktig faktor, oavsett om man är chaufför eller åkeri eller om man kanske handlar transporter, att få veta mer om det. Och då har vi provkörningsbilar, demobilar i Borås. Så då har vi både helelektriska lastbilar som webbil, lastväxlare som vi såg i filmen, men också skåpbil eller inspektion då, eller livsmedelstransport då, som finns att prova och kolla på. Utöver det har vi också PHEV, alltså plug-in hybrid, alltså en laddbar hybrid. Och den har ju alla fördelarna av en elektrifierad lastbil, men kan också då gå på RME eller HVO då, med en maskin för att kanske ta sig till staden. Och i staden går man på elektricitet. Och sen när man går ur staden så har man en lång sträcka att köra. Ja, då kan man köra på RME där. Eller att man vill köra två skift. Eller man kanske behöver köra med släp. Eller vad det nu kan vara. Den bilen finns också att prova i Borås. Och så har vi också en HEV då, alltså en hybrid. Som kanske är, ja, kan vara insteget för en del också med elektrifieringen. Där man mer kanske sparar bränsle och man sänker CO2-utsläppen. Samtidigt som man såklart kan köra lite grann på el också. Så vi har många härliga bilar att prova helt enkelt. Så man är välkommen att kontakta sin återförsäljare till exempel och boka ett besök och komma och prova. Och även lära sig mer om produkterna och kanske också kolla på någon härlig laddbox hos oss, eller hur? Det vurmar du väl också? Absolut, Björn, absolut. Ja. Nej, men så att det, så är det. Toppen, Borås nästa helt enkelt. Stort tack för att vi har fått veta lite mera om hur man faktiskt praktiskt kan ta nästa steg och att hjälp finns att få både via EVBOK, Scania och även staten och statligt stöd. Tack så hemskt mycket till er tre. Det har blivit dags att summera de här diskussionerna och alla intressanta insikter vi har fått under eftermiddagen. Henrik, vilka spännande samtal och vilka bra insikter vi har fått med oss ifrån de här diskussionerna. Det är ju helt uppenbart att transportbranschen behöver ställa om. Man är mitt inne i en omställning. Och det är också helt uppenbart att elektrifieringen kräver ett helt nytt sätt att tänka. Och inte minst en mycket högre grad av samarbeten. Vad tänker du kring dagen? Ja, och vi behöver ju samarbeta i alla frågor kring den här omställningen, men just elektrifieringen kräver ett mycket närmare samarbete mellan de som tillhandahåller elen, de som bygger laddinfrastrukturen och våra kunder som ska ladda naturligtvis. Och utmaningen här är att vi förstår varandras behov. Därför måste vi samarbeta på ett nära sätt. För att ingen här enskild kommer att ha svaren på frågorna, utan vi söker svaren gemensamt och hittar en väg framåt. Det tror jag vi har lärt oss idag. Precis. Stort tack till er som tittade och varit med här idag. Tack så hemskt mycket.